Det här inslaget presenteras i samarbete med Facebox, en svensk laddbox med automatisk lastbalansering och minimalistisk design. Macrent, din fullserviceleverantör med Sveriges största Apple-lager. Samt Kempower, tillförlitliga och lättanvända snabbladdare för elbil, lastbil och båt. Hej och hjärtligt välkomna, Peter Esse här. Jag står bredvid en Volkswagen ID.7 och inte vilken ID.7 som helst utan ID.7 Tourer Pro S. Och det skiljer sig då från den ID.7 Pro som vi haft på den svenska marknaden tidigare. Tourer i det här sammanhanget är ju herrgårdsvagn. Äntligen va? Det är inte konstigt att den internationella presskörningen för ID.7 Tourer och även ID.7 Pro S och GTX och en miljard olika varianter av ID.7 är här i Sverige för just herrgårdsvagn. Den är ju det vi har väntat på. Oklart varför de har bytt namn från Avant till Tourer på det. Det andra är S1 i Pro S och då handlar det alltså om att vi har ett batteripack som är större än det gamla då på 77 kWh. Nu har vi 86 kWh. Det ger oss ungefär 8 mil längre räckvidd VLTP. Det är 68 mil på Pro S mot 60 mil på vanliga Pro. Det här tror jag kommer att vara en storsäljare i Sverige. Framförallt innanför huvudpersonen eller huvudluckan så hittar vi strax under 550 liter. Med ganska smart liten insynsskydd på det här sättet. Annars så är det inga större konstigheter. De här literna det är det vi ser upp till hatthyllan. Under är ej medräknat. Det är inte jättemycket plats heller. Men vi kan öka det till strax över 600 liter. Och det vi behöver göra då det är att göra sätena här bak lite mer upprätta. Trycka ner en liten hasp. Så. Det är inte jätteskönt att sitta hela vägen mellan Malmö och Stockholm exempelvis. Men vi får lite mer utrymme. Och när det väl är gjort så vill vi kanske bli av med insynsskyddet. Det har vi plats för under med bravur. Sin egen dedikerad plats. Och det här, jag är positiv när det finns. Jag är väldigt negativ när det inte finns. Men jag kan ändå tycka att det är standard. Så även om det är guldstjärna så är det en förväntad guldstjärna till Volkswagen. Vad som då inte nu är guldstjärna det är att det finns bara 12 voltsuttag där. Var är mitt tjockuttag, mitt apparatuttag, den helt vanliga stickkontakten? Volkswagens plattform stödjer vehicle to load som det heter på ett sånt språk. Bara en sån sak som att kunna koppla in en dammsugare och strömförse den när vi dammsuger. ID.Buzz har det på insidan. Till och med Skoda Enyaq kan vi få det på där bak. Men inte på Volkswagen ID.7 som hade varit legendarisk vehicle to load-bil. Men laståsna är det. Fäller vi sätena framåt så är det 1700 liter. Knappast särskilt platt dock. Om vi inte får plats med mer inuti så kan vi få 75 kilo på taket. Om inte det räcker då får vi koppla till en släpvagn. Då har ID.7 Tourer Pro S och Pro och ID.7 utan Tourer också för den delen 1000 kilo dragvikt på den semi-elektriska dragkroken. Vi kan skicka in lite pappersarbete till Transportstyrelsen. Vi tar hjälp av våra lokala handlare och då vi får kosta några tusenlappar. Då kan vi få upp det 200 kilo. Då är det 1200 kilo dragvikt på denna bil. GTXen som vi ska kolla på sen, då är det 1200 eller uppgraderad 1400 som gäller. Totalt sett så får vi lasta in 530 kilo i bilen. Det är ju exklusive föraren så det betyder att jag alltid får köra. Det är ju optimera viktfördelningen då, eller hur? Vilket privilegium jag har. Titta på det här då. Upplyst Volkswagen logotyp. Vill vi ha det så ingår det i om vi har adaptivt ljus i Matrix-paketet. Och det ingår i Edition-paketet. Så om ni köper Volkswagen ID.7 nu oavsett om det är Tourer eller om det är den vanliga halvkombin och väljer Edition, då ingår det där snygga upplysta. Och det gäller ju även front-logotypen. Det lyser på bra här nu i mitten på Volkswagen ID.7 Tourer
Kommer även gälla ID7 vanliga. ID4 också kommer lysa. Vad som också tyvärr gäller ID7, precis som övriga MEB-bilar, ID-bilar, det är att vi har ingen frunk i denna bilen heller. Det finns inte i någon modern Volkswagen elbil och det är ju himla synd. ID7 Tourer är på 4,96 meter. Den är längre än koncertsyskonet Audi A6 e-tron exempelvis. Hjulbasen är på 2,98 meter. Så det borgar för riktigt bra med benutrymme. Och det betyder att till och med en sån som jag kan slida igenom utan något hinder och ut till laddluckan. Och nu ska vi prata laddning. Laddning sker på höger bak, vilket ju enligt vissa då, om ni laddar på vissa Tesla-laddare, är fel sida. Men kompatibelt är det, för det är 400 volt system. Vi kan ladda upp till 200 kilowatt. Det betyder att om vi laddar 10-80%, då är det 26 minuter det tar. Och det är en genomsnittlig laddeffekt på 145 kilowatt. Vilket ju är gemytligt och bra och snabbt. Så det är inga konstigheter. Det här är en bil som vi kan ta oss igenom Sverige och Europa med utan problem. Däremot, så, som vi konstaterade tidigare, så har vi inget vehicle to load. Vi kan inte stoppa in någon adapter här för att få ut ström till dammsugaren eller till husvagnen eller vad det kan vara. Det är väldigt synd. Väldigt synd är det faktiskt, Volkswagen. Däremot stöds ju Vehicle to Grid via DC. Och det här är väldigt, väldigt viktigt. För vi är mitt under en förändringsprocess, en framtidsprocess där. För att använda våra bilar som husbatteri. Och Volkswagen var tidigt ute med den här kompatibiliteten. Men det är via DC. Och sådana laddare finns inte riktigt på marknaden ännu. Det kommer nästa år primärt. En sak till. Flärpar är inte värdigt en bil av denna klassen. Det ska vara ett litet lock om det överhuvudtaget ska finnas. Den här bara dra botten. Det här är bara billigt och irriterande. Men energi, det är ju till för att användas, så det gör vi när vi kör i bilen. Jag kommer inte glida tillbaka genom förarsätet fram, utan vi går väl promenaden runt och sätter oss. Det första som jag konstaterar... vad varmt det är! Campingläge är ju någonting som Volkswagen måste lära sig även i... det borde finnas i den här. Men vi sätter igång bilen genom att trampa ner och sen så hör ni AC:n kommer igång. Jag tror vi drar på lite stolsventilering också. Mycket av det vi har i denna bilen finns med i Edition-paketet. Så ska ni köpa Volkswagen ID7 så passa på medan de paketen finns nu. Vi känner igen oss så himla väl. Vi har vår ratt med våra touchknappar som vi inte riktigt uppskattar. I alla fall inte vi som testar bilar. Det är klart att sen när du som äger bilen eller kör den till vardags så fungerar det här alldeles ypperligt. Vi har en liten skärm framme, men den mesta informationen kommer i heads-up-displayen. Och den är trevlig. Den var ännu trevligare när den kom i första ID7 här. Men nu har det kommit annat som är ännu bättre. Men den fungerar. Synd är att vi inte har någon navigator framför oss. Den har vi i centerskärmen. Om ni som inte har sett något tidigare om ID7 uppdatering, nya mjukvaran och så finns det en sak som är mycket trevlig med nya mjukvaran från och med årsmodell 2024 i ID4, sen alla ID7 och från och med årsmodell 2025 i ID3 och ID Buzz så har vi då förvärme. Vi trycker laddning så kan vi förvärma under optimering. Nu ligger vi rätt optimalt redan för det är varmt ute och sådär. Men förvärme har vi manuellt eller via navigatorn. Mugghållare eller kaffe eller vattenhållare. Och de är bra dessa. De är dynamiska på det sättet att det passar mycket. Vi har en induktionsladdare. Lägger in så. Så samtidigt har vi rätt mycket utrymme och vi kan släcka bara en del så eller bara en del så. 2 USB-C. Som ni ser så är det inte manuella ventilation som vi kan ställa in, utan vi får göra det genom digitalt på det sättet. När vi kör iväg nu så har vi, inte nu, men vi kan få 210 kilowatt ifrån denna bakhjulsmonterade elmotor.
Och skulle vi accelerera upp från 0 till 100, det gör vi inte på denna 50-vägen, så är det på 6,7 sekunder. Vilket är ju alldeles precis lagom. Lite mellanmjölk till kaffet. Denna bilen är begåvad med det så berömda DCC-chassit. Så att vi har möjlighet att på riktigt ställa in hur komfortabel eller om vi vill ha det ännu lite hårdare. Helt och hållet efter egen känsla och behov. För en gångs skull så finns ett syfte med dessa körlägen. Eller bara sätter vi den i komfort. Men det är inget mycket nytt alls i förarmiljön jämfört med halvkombin ID7 utan tårar. Och faktum är att vi är nu på väg och ska byta bil till att köra ID7 Tourer GTX. För att förstå skillnaden på vad vi får om vi skulle välja den fyrhjulsdrivna ID7 Tourer eller ID7 GTX Tourer. Nu är vi temporärt byter bil och parkerar bredvid GTX. Vi kan ju se en distinkt skillnad i fronten på de båda. Standard ID7 medans på ID7 GTX Tourer så har vi då vaxkakedesignen längst ner. Vi har vertikala positionsljus. Men annars så är de rätt lika. Det är ju tekniken under fyrhjulsdriften som är den största skillnaden. Och det ska vi få uppleva nu för första gången. Och det vi genast ser interiört nu, det är att vi har en GTX-ratt. Det betyder inte så mycket mer än att det står GTX på den. Vi har också lite GTX-logga på sätet. I systemet så betyder Spot någonting lite annorlunda. Generellt sett så hela DCC-chassit är, så den som har haft den innan mig satte den på maximal komfort. För det är lite hårdare. Sen så är det ju naturligtvis samma där att vi har traction. Och det betyder att vi tvingar fyrhjulsdriften. För det är just fyrhjulsdriften och de 250 kilowatten som vi har på denna bilen som är mest intressant. Det finns alltså ingen mellanting. Det finns ingen vanlig med 4Motion. Fyrhjulsdrift kan ju vara bra även på andra sätt än att vi vill ha en mycket effekt på motorväg. Utan det kan ju handla om att vi kör fast exempelvis. Eller bara behöver öka dragvikt. Pratar om att vi har lite bättre dragvikt. Men också att vi bara ska lasta ner en båt eller någonting och känna att men vi behöver den där fyrhjulsdriften. Men vi har, beroende på paket, vilket paket vi väljer, så har vi ju, kan minska räckvidden med i alla fall nästan 10 mil VLTP-räckvidden. Innan vi når en lite större väg för att känna på vår ökad effekt så kan vi prata lite om skärmen. Och det är ju Volkswagens nya system som är lite bättre än tidigare. Det är ju ett säreget system på det sättet att det liknar ingenting annat. Vi har våra genvägar som vi kan jobba med på det sättet. Längre upp kan vi växla mellan appar. Vi har Spotify. Det är egentligen det vi har. Vi har lite egna spel och sånt som vi kan göra. Och Air Console kommer till alla bilar fram till hösten. YouTube saknar vi. Det är så himla synd att vi inte har YouTube. Jag förstår inte varför de inte har satt det ännu. Däremot så har vi lite, vi har visat tidigare, nu får jag länka till de videorna. Vi har wellness. Fördelen med de här stora symbolerna, det är att det ändå hyfsat går att hitta. Jag tittar inte på skärmen nu, men jag jobbar lite med periferiseendet. För exempelvis om vi vill stänga av att den låter om vi kör lite för snabbt. Det är ingenting vi behöver göra på Volkswagen-bilar, för det ljudet är så, jag skulle inte säga att det är harmoniskt, men det är inte störande, det är bara informerande. Så där är Volkswagen absolut bäst på när det kommer till ljud. Och anledningen att vi då inte kanske nödvändigtvis vill ha hastighetsvarningen på, det är ju att Volkswagen-bilar, lika bra de är på att ha ljud som korrelerar med saker och ting, lika dåliga är de på förmåga att veta om hastigheten. Den hittar hastigheter, skyltar som inte finns och så vidare. Det är ett klassiskt Volkswagen-problem. Och det går ju att stänga av det där temporärt hastighetsöverträdelsevarningen. Och permanent går att stänga av så den inte anpassar hastigheten efter aktuell hastighet. För att den då kan vara fel. Lite snabbt om bilen och
ner därifrån så får vi andra genvägar som vi kan lägga till. I och med fyrhjulsdriften så den har lite förmåga att skicka kraft på olika sätt, och det gör att körupplevelsen även sakta på det här sättet. Bilen blir lite mer följsam. Det är som någon Torg Vectoring light, jättelight. Som jag tycker fungerar bra. Att köra GTXen med dessutom, vad satte vi nu på komfortläget? Jag upplever en viss förhöjd körglädje med GTXen. Som ligger i förklaringen att de faktiskt använder fyrhjulsdriften på mer än att bara ge fyrhjulsdrift och högre effekt. En annan sak som de använder då, det är ju att den kan skicka kraft. Motorerna har mer effekt kombinerat än vad den kan få effekt ifrån batteriet. Så även om de här 250 kilowatten är det max som båda motorerna kan jobba med samtidigt, så har varje motor mer effekt än så. Så bakmotorn har 210 kilowatt och frammotorn har 80 kilowatt som den då kan fördela lite beroende på behov. Vilken härlig. Ja, nej. Det är alltid så med bilar. Har vi kört med en viss effekt och sen får mer kraft till motorerna, så är det alltid lite roligare. Om du är intresserad av Volkswagen ID.7 GTX eller den vanliga utan fyrhjulsdrift, så kommer fyrhjulsdrivna GTX-varianten vara lite roligare. Vi har lite mer nöjessam körning och den är naturligtvis mer praktisk när det behövs. Så det är klart att det är ett roligare val. Det är inte så stor skillnad i pris på dem, men däremot räckvidden på GTXen är ju markant lägre. Samtidigt så tror jag att det inte är hela sanningen. Det beror på helt och hållet hur vi själva kör. Och sen är naturligtvis utseende viktigt. GTXen ser ju lite mer GTX-ig ut. Utöver fronten som jag visade innan så har vi också lite annorlunda bak. Vi har mer högblank på utsidan och de här GTX-detaljerna. Och det finns ju de som tycker det är snyggt och de som inte tycker det är snyggt. Jag bara säger att den absolut snyggaste varianten är ju helt klart den röda GTX-varianten med de svarta emblemen och sen så även svarta fälgar, svarta skagenfälgar. Men i slutändan väljer du mellan räckvidd eller ännu högre körglädje och kanske viss praktikaliteter om du behöver den där fyrhjulsdriften. Oavsett då vilken du väljer så tror jag att ID.7 Tourer eller ID.7 GTX Tourer absolut är en svensk herrgårdsvagnsklassiker när det kommer till elbilar. Det finns egentligen ingen konkurrens i den prisklassen. Vi väntar väl på någon form av Volvo ska hitta på framöver. Men än så länge så gör de ju inget väsen av sig där. Så Volkswagen är rätt ohotad. Det som alltid är synd med Volkswagens elbilar är ju att de tyvärr inte stödjer vehicle to load. Vi kan inte få ut ström ifrån strömuttag i någon större mängd. Det är bara via USB då, eller 12 volt. Den stödjer inte campingläge även om vi kan sätta i säkerhetsbältet och sätta då tyngd i förarsätet och då håller bilen igång. Men det går inte att låsa bilen eller gå iväg eller någonting eller hålla igång 12 volts batteriet eller 12 volts uttagen för frysbox och sånt. Så det här hade kunnat vara en legendarisk campingbil. Nu är den inte det på grund av något sämre dragvikt än vad vi kanske behöver på våra största husvagnar. Men också på grund av att den saknar då campingfunktioner som det är slöseri på ett välfungerande batteri att vi inte kan använda det batteriet till annat än att bara köra bilen framåt. Så med det tackar jag för mig. Hoppas du tyckte det var intressant. Ge gärna en tumme upp så hörs vi och syns vi i nästa video. Hej! Det här inslaget presenterades av Facebox, en svensk laddbox med automatisk lastbalansering och minimalistisk design. Macrent, din fullserviceleverantör med Sveriges största Apple-lager. Samt Kempower, tillförlitliga och lättanvända snabbladdare för elbil, lastbil och båt.